Men säg då på dig! Open Broadcaster Studio är programmet som är troligen ett av de bästa programmen för skärminspelning som jag känner till. Det finns flera andra ute naturligtvis, men vi kommer i den här att snacka bara om Open Broadcaster Studio. För att göra en bra skärminspelning är det många saker som naturligtvis måste stämma eller i alla fall bör stämma. Jag tänkte att vi i den här lilla delen skulle gå igenom hur du kan öka din kvalitetsnivå på skärminspelningar med hjälp av Open Broadcaster Studio. Jag kommer i den här lilla serien att göra ett litet, en liten start på hur vi kan få liv i Open Broadcast Studio och få en bättre nivå på kvaliteten på de skärminspelningar som vi gör. Jag har gjort det här ganska mycket genom årens lopp och det har gjort att jag har skapat mig en skärminspelningsmiljö som är väldigt, väldigt bra. Du behöver absolut inte ha det. Jag har till exempel här ett ljuddämpat rum. Du kan se lite ljudämpmaterial där. Jag har mer ljudämpmaterial på väggen runt skärmar och så vidare. Det behövs inte. Kameran är placerad på ett sådant sätt att jag inte har något fönster bakom mig. Det skulle vara fruktansvärt att ha det. Jag har även möjligheten att kunna mörklägga fullständigt i det här rummet. Jag har helt enkelt gjort massvis med saker som gör att skärminspelningarna blir bra. Den lyxen har jag. Vad det gäller Bildskärmar så har jag det på det sättet att rakt framför mig har jag min huvudskärm. Det enda som jag anser vara viktigt med huvudskärmen är att upplösningen är 1920 gånger x 1080 pixlar. Då kan man ju grubbla över varför då? Just den upplösningen är det som även kallas för Full HD och det är den absolut vanligaste upplösningen. Det finns ju massvis med andra upplösningar. Man kan till exempel ha en sån här stor bredskärm. Man kan ha en laptop och så vidare och så vidare. De flesta inspelningsmiljöerna har stöd för flera olika varianter av skärmar. Jag väljer i alla fall att ha det på det sättet. Men... Just det, vi kan nämna det om mikrofoner också. Mikrofonen och ljudet är det absolut viktigaste på en skärminspelning. Bilden är absolut och helt oviktig. Ljudet är jätteviktigt. Vi kommer att gå igenom lite grann hur du kan få ett bättre ljud med de prylarna som du har. Genomgående i den här lilla filmserien så kommer jag att använda mig av den här stackars gamla laptopen. Den har som synes en skärm som så många andra laptopar har. Så jag kommer bara använda den här laptopen i alla exempel. För att på det sättet göra så generellt som möjligt på laptopen. Så vi kommer att installera OBS och börja göra allting som behövs. Jag kommer dessutom att visa hur vi kan göra i lite andra miljöer. Och när jag säger miljöer så tänker jag framförallt på bildskärmar. Laptopen har ju bara en skärm, en liten skärm. Jag kommer att göra inspelningar där vi har en stor skärm. Det får lite konsekvenser på vilken del av skärmen vi ska spela in nämligen. Jag kommer att göra exempel på det som jag har här hemma. Där har jag dubbla skärmar. En vanlig 16-9 skärm framför mig och en stående 16-9 skärm bredvid mig. Den stående skärmen använder jag till mail och så vidare till vardags och PowerPoints till när jag ska spela in det där. Så flera olika varianter av sådana saker kommer jag att använda mig av. Vad det gäller ljudet så säger jag farväl till min kära mikrofon i den här serien och använder istället ett styck gammalt headset som jag hittade nere i källaren. Så det kommer nog att likna ganska mycket den setupen du har. Så en, eh, vanligt, ett vanligt headset är det vi kommer att spela in ljudet med. Och jag kommer att visa hur vi kan göra så kallade scener på lite olika varianter. Men som sagt, vi börjar resan med att eh, installera det här OBS. Och sen så kommer vi i den här genomgången att eh, gå igenom hur man skapar så kallade scener i OBS. Vi kommer att fixa till ljudet en aning. Och sen så kommer vi att visa lite inställningar som kan vara bra att fixa till i OBS för att få en bra kvalitet på det vi skjuter ut kommer även en fortsättning eller en överkurssak på den här och bland överkurssaker så kan vi nämna att vi kommer att mixa scener. Vi kommer att ha både kameror och desktopar, kamera och powerpoints och så vidare. Vi kommer att använda lite mer professionella ljudfilter för att få ännu bättre ljud och eh, lite annat. Vi kommer kanske till och med att hinna med lite enkel klippning i ett klippprogram. Så. Lite sådana grejer är det dags för. Jag tycker vi börjar med den första varianten och eh, håll i hatten för nu kör vi. Och säg hej då till det bra ljudet också en stund. Hejdå! Den extremt observante märker troligen att det låter lite annorlunda. Eh, nu ska vi ta och sätta igång och fixa i ordning det här. Det första jag vill göra är att fixa i ordning volymen för mikrofonen. Så nere på högtalaren så högerklickar jag och säger öppna ljudinställningar. Jag har en Windows 11-dator. Om du har något annat så kommer det antagligen att vara någon annan knapp du ska trycka på. Jag kan här välja ljud på kontrollpanelen och får en liten bild av alla sakerna jag har som är med ljud att göra. Här finns till exempel en förvald högtalare under uppspelning. Den jag är intresserad av. Under inspelning finns de mikrofoner som jag har just nu. När jag pratar här så ser jag att staplarna rör sig på två utav dem. Så vilken är mikrofonen? Jag har ju en headset så det jag brukar göra är att sätta händerna framför mikrofonen och prata på det här sättet. Och nu ser jag att det är den längst ner. Den som heter mikrofon. Det är den som är min headset. Det är den som jag vill prata i. Jag dubbelklickar på den där. Här har vi enheten som jag faktiskt spelar in på. Under anpassad så kan jag i det här Starta igång någonting som heter Auto Gain control”. Många headset har inte det, du har det troligen inte. Om jag går till avancerat så kan jag då välja vilken kvalitet jag vill spela in i. I den här utan är det bäst att välja den högsta. I mitt fall så är den högsta 16 bitar 48 kHz. Om du har möjligheten att kunna spela in i 24 bitar med ditt headset så tar du definitivt den där. Så 24 bitar 48 kHz är det bästa om du har möjligheten att välja den. Har du möjligheten att välja ännu högre än 24 bitar och 48 kHz så behöver du inte det. Det finns inget öra på jorden som kan uppfatta den skillnaden i alla fall. Så 16 bitar och 48 kHz blir jättebra. Nu kommer vi till den intressanta delen, nivåer. Här ställer jag in nivån som jag vill ska gälla för inspelningsvolymen. Jag kan i det här programmet se en mätare här uppe på hur volymen slår. Eh, akta öronen nu. Om jag har den för högt upp, nu pratar jag superlågt, om jag har den för högt upp så blir det alldeles för stora svängningar i stapeln. Och Har jag den för lågt ner så hörs det väldigt, väldigt illa. Så det jag söker är någonstans här där mikrofonen aldrig någonsin slår i taket. Det viktiga är att även om jag ropar till så ska det inte slå i taket här uppe. Någonstans där blir bra för mig. Siffrorna kommer att stämma någorlunda för mig och definitivt inte för dig. Du behöver välja någon annan siffra på den här stapeln. Det viktiga är att du ger ungefär så pass mycket utslag som jag har här. På ett ungefär. Nu är vi färdiga med volymnivåerna. Dags att ladda ner OBS. Vi googlar på OBS. Första träffen, Open Broadcaster Software, trycker på den. Här så kan vi ladda ner OBS för Windows eller MacOS eller Linux för alla er som använder det. Jag har i det här fallet en Windows-apparat så jag trycker på nedladdning för Windows. Nedladdningen startar igång här uppe. Vi kan följa progress här uppe. Den närmar sig slutänden och där är den färdig så jag trycker på den. för att Sådär, nu tar vi väl och startar igång installationen av OBS. Jag trycker på Next några gånger. Och installationen börjar närma sig färdig och jag ser till att Launcher OBS är iklickat så att vi ser till att starta igång OBS. Första gången som vi startar OBS kommer upp en liten guide. Den frågar om jag vill optimera det hela för streaming eller optimera för inspelning. Det vill jag göra. Så jag trycker på optimera för inspelning. Därefter så säger den vilken upplösning vill du ha? Ja, det här beror sig ju på bildskärmar. 1920 x är bra. Hur ofta ska bilden uppdateras? 30 fps räcker alldeles strålande till alla tänkbara miljöer. Så, nu har den hittat på en del inställningar som stämmer ganska så bra så jag trycker på verkställ på den där. Så, här kan jag i OBS se också att jag har min ljudmätare. Jag råkade trycka in Levels ganska bra på mikrofonen för det spikar upp så att det normalt sett ligger på det orangea, går upp lite grann på det röda men aldrig slår jag i taket så att hela den här blir röd. Det är absolut inte fruktansvärt farligt om det händer men det kan vara bra att veta att ljudkvaliteten blir avsevärt bättre om det inte slår på det röda. OBS är uppbyggt av scener som jag väljer vilken scen jag vill ha. Det svarta fönstret visar vad jag för tillfället håller på att spela in. Just nu så ser inte OBS ut att spela in något. Jag använder ett annat inspelningsprogram på grund av att undvika moment 22. Jag vill göra mig min första scen. Det har skapats en scen här. Jag högerklickar och säger byt namn. Hela. Desktop vill jag kalla den här. Den ska nämligen spela in hela desktopen. För att lägga till alla de källor som jag vill ha i en scen så trycker jag på plusknappen. Det jag vill ha här är ett, en, en bildskärm helt enkelt. Jag vill spela in min skärm så bildskärmskälla är det jag väljer att välja. Vad vill jag kalla den? Hela skärmen till exempel. Hela desktop till exempel. Får bli ett bra namn på den där Namnet används redan. Vi säger väl lappskärm då. Den används inte. Så här har den då valt vad den ska spela in och det är hela skärmen som är markerad och det är rätt skärm också eftersom jag bara har en skärm så är det troligtvis rätt skärm som är inställd. Så på det här sättet så har vi nu ställt in våran första scen och vi skulle nu kunna börja jobba helt enkelt. Jag väljer att avsluta inspelningen i det konstiga programmet och istället gör resten av inspelningarna i OBS. Så häng med! Dags att kika på lite inställningar i OBS så vi får det på det sättet som vi vill. Jag trycker på inställningar. Det finns flera olika teman som jag kan välja. Jag med som är standardtemat gör att OBS ser ut på det sättet som det gör nu. Jag kan också välja ett light-tema om jag vill det. Men Yami, vi kan väl köra på jami, som ändå är standardtemat. Så ser det ut som det brukar göra. Utmatning. Ja, här kan jag då välja vilken, vilken typ av eller hur det ska se ut helt enkelt när det som skickas ut skickas ut helt enkelt. Eh, under ljud så kan jag välja vad det är för ljudinställningar och så vidare som ska skickas ut. Vi kan väl ta och eh, trycker på verkställ knappen så vi kommer igång. så Video. Jag kan välja allting som har med inställningar att göra här. Jag kan byta och ändra allting om jag vill också. Bithastigheten för ljud, 160 kilobit, blir bra. Bithastigheten för video, 2500 kilobit. Ja, det kan vi ha om vi vill. Eh, vi kan ändra det här och kanske dra upp det lite grann så vi får lite högre kvalitet på det. Och eh, Jättebra ser det där ut. Under ljud. Så är det enda viktiga att tänka på här är att det under mikrofon står att det ska vara standardmikrofonen. Jag kan välja någon specifik mikrofon men om jag väljer Windows standard så blir det samma mikrofonenhet som jag har till allt annat. Under video så har den då valt de vanligaste sakerna som gör att saker och ting ser helt okej okay ut. Så vi tar väl och säger okej okay på det där. Så nu har jag gjort mig lite inställningar och det första jag vill göra är att ta bort den här skrivbordsljud. Jag kan om jag vill spela in ljud som kommer från desktopen. Jag vill inte se den där helt enkelt så jag tar och döljer den. Jag kommer fortfarande att spela in ljud som kommer ifrån desktopen men jag slipper se den där mätaren. Nu tycker jag det är dags att fixa lite ljudfilter. Jag trycker på de tre prickarna och väljer filter. Vi kommer att lägga på tre stycken ljudfilter här som kommer att göra jordens skillnad på inspelningen. Jag trycker på plusknappet längst ner på ljudfilterrutan och väljer att lägga till en eh, brusreducering. Namnet brusreducering blir bra. Det finns två olika brusreducerare. Rnoise är fruktansvärt bra. Den kräver lite mer av datorn. Alternativet är Speaks som är lite sämre och har en väldigt låg datoranvändning. Alla datorer som är gjorda de senaste 15 åren kommer att hantera Rnoise strålande. Om jag är tyst en liten stund så hör du skillnaden. Jag kan se på mätarna här nere, om vi drar bort det där fönstret, så kan jag se på mätaren hur mycket volym som jag spelar in och eh, om jag stänger av. Ögat betyder stänga av. Om jag stänger av filtret då är tyst. Och sen slår på det. Jag hörde du tydligt att det blev tvärtyst när jag inte sa någonting. Så! Andra filter som vi slår på är våran trebands-equalizer. Hur vi ska ställa in den här beror sig naturligtvis på hur ljudet låter för dig. Men på det stora hela så kan vi säga som så att de, för de flesta, i alla fall, mikrofonerna så vill vi dra på volymen på de låga frekvenserna 3 decibel. Vi vill dra på frekvensen på de höga frekvenserna 3 decibel och vi vill troligen minska mellanregistret cirka 4 decibel. Hur det här blir vet bara du och eh, det är din mix som avgör hur det här blir. Men om vi testar och stänga av equalizern så låter det på det här sättet. Och när jag slår på equalizern så låter det på det där sättet. Och det där lät troligen mycket bättre. Den sista saken som jag vill slå på är en kompressor. Så jag trycker på plusknappen och säger kompressor. Standardinställningarna för kompressorn är extremt aggressiva. Förhållandet, eller den så kallade ration, låt oss dra ner den till 3 till 1. Begränsningen, ja, jag vill lägga begränsningen här någonstans eh, runt 14-15 ungefär, så vi drar den dit. Varför väljer jag att lägga begränsaren där? Om jag tittar på hur jag har mitt prat, hur volymerna ligger på pratet, så vill jag inte ha så fruktansvärt mycket. Jag vill ha det som det som kompressorn gör kan vi säga är att den helt enkelt ser till att ta alla höga toner över en viss gräns och dra ner dem i styrka. I det här fallet så har jag satt gränsen på minus 14 decibel och allting som kommer över minus 14 decibel kommer att bli en faktor gånger tre lägre. Det kommer att göra det att Svaga toner när jag pratar långsamt eller när jag pratar försiktigt, det kommer att behålla sin intensitet, sin ljudstyrka, medan när jag pratar starkare och ropar nästan då kommer de att dämpas ner de tonerna. Resultatet blir i alla fall att ljudströmmen som kommer ut blir jämnare helt enkelt. Det här gör ganska stor skillnad. Jag tycker att ungefär där kan väl vara lämpligt att sätta min kompressor. Så. Som vi ser nu så har vi då tagit bort en del ljudstyrka och resultatet blir att när jag ropar som allra högst så kanske jag går ungefär minus 7 decibel lågt. Så det jag gör efter den här har gjort sin grej är att jag plussar på dessa 7 decibel. Den, den delen som min kompressor tog bort tar jag och gasar på i efterhand. Om jag tittar på volymerna nu så ser det ganska så bra ut. Lite rött blev det där så jag tar och dämpar bort den här, kanske säger 5 eller 6 istället. Här får man pilra lite grann så att man hittar någorlunda jämna nivåer. Men i det här läget så pratar jag ganska normalt och jag har lite rum kvar för att kunna bli lite exalterad också. Jättebra! Nu har vi fixat ljudinställningarna och vi kan göra mycket mer, men jag tycker det räcker alldeles strålande där. Vi har ju en scen där vi spelar in hela skärmen. Jag vill göra mig en ny scen och där vill jag bara spela in webbkameran. För att göra det där så under Scener trycker jag på plusknappen och skriver ett namn. Webbkamera till exempel. Som vi ser nu så är källorna till den här scenen helt tomma så jag får välja vad jag vill lägga till. Jag trycker på plusknappen. Det jag vill lägga till är en videoinmatningsenhet. Det är det som en webbkamera kallas. Så jag trycker på den. Videoinmatningsenhet och lägger till den. Här ser vi då framför oss en bild på en stilekar. Det är jag. Enheten som den har valt i mitt fall heter Integrated Webcam. Det är den webbkameran som sitter på min laptop framför mig just nu. Och det här blir jättebra så jag trycker på OK-knappen OK där. I mitt fall så råkar webbkameran bara kunna spela in 720-upplösning. Så om hela skärmen är det som spelas in, det som är resultatet, så väljer jag att sizea upp den här så att den går upp i fullskärm. Vi kan nu ta och testa de här olika varianterna. Om jag trycker på hela desktopen så ser inspelningen ut på det där sättet. Och om jag då trycker på webbkamera, så är det webbkameran som jag spelar in. Att när jag, när jag spelar in så vill jag normalt sett förminska ner det här fönstret eller på något sätt flytta bort det så att jag inte ser det där OBS-fönstret. Det är ju troligen inte det som är anledningen till att studenterna vill titta på filmer. Så det jag väljer att göra är oftast att förminska ner den här. Men om jag nu ska kunna byta scener, det blir lite bökigt, så jag vill ha en snabbknapp för att kunna växla mellan och visa hela desktoppen. Och webbkameran. Snabbknappar är jättesmidigt att fixa. Kruxet är att välja vilka knappar som är en snabbknappar snarare. Jag tänker som så här att om jag trycker på Ctrl-F12 på mitt tangentbord. Då vill jag ha webbkameran. Och trycker jag på Ctrl-F11 så vill jag spela in desktopen istället. Vi ser om vi kan fixa det där. Jag går till Inställningar. Under Kortkommandon ser jag alla saker som man kan ge ett kortkommando i OBS. Scrollar vi ner lite grann så ser vi då mina scener, hela desktop och webbkamera. För att byta till scenen webbkamera så trycker jag in tangenterna som jag vill ha. Så jag trycker in ctrl och trycker på F12. Så där. Byt till scen, alltså hela desktopen. Jag håller inne ctrl och trycker på F11. Sådär, nu är kortkommandot Ctrl-F11 mappat till att visa desktopen och kortkommandot Ctrl-F12 är mappat till att visa webbkameran. Jag trycker på OK-knappen OK och nu spelar jag in helt enkelt webbkameran. Ctrl-F11 spelar in desktopen och jag kan nu sänka ner det här så att jag inte ser det och nu ser du troligtvis desktoppen. Och där tryckte jag på Ctrl-F12 så nu ser du troligen mig och där hoppar jag tillbaka på Ctrl-F11. Så nu ser du troligtvis desktoppen igen. Så på det sättet så kan vi då skapa oss nya scener och vi kan då se vilka källor som finns i scenen i scenen hela desktop så är det laptopskärmen som jag visar upp. Och i scenen webbkamera så är det videoinmatningsenheten. Eller om jag hade döpt den till gammal webbkamera i gammal laptop så hade det funkat precis lika bra. Så nu har vi skapat oss ett par stycken scener och eh, det här blir jättefint det. Så hej på scen!